Ja, men verkligen. Och nu har vi både kusk och tränare i vinnarcirkeln. Ska vi börja här, Sibylle? Grattis. Tack så mycket. Du hade det lite på känn, sa du? Ja, det sa jag. Vad var det som gjorde det? Jag tyckte att hon var mycket fin senast när Valentin körde. Det var ett ganska uppvändigt lopp hon sprang där. Så idag satsade vi på en bra startspår. Och säger kusken Kim. Det blev ju en bra drag idag. Kim är inte blyg att köra framåt även med mindre betrodda hästar. Så yay! Ja, mycket bra kört. Vi ska prata med Kim en kort bara romans i lopp 10. Ja, Kim får värma strax. Och, ja, hästen känns fin. Hon snöplickar lopp senast. Men hon ska inte galoppera idag. Sen får vi se hur långt det räcker. Grattis till dig. Tack så mycket. Kim, ingen fegis. Ja, det vet vi ju sen gammalt. Nej, precis. Det får hon skriva på gravstenen sen. Du, när du kastar loss, vad kände du i Island Smart? Hon var läcker hela tiden. Hon var fin i provstarterna och hon var läcker från start. Och det löste sig på ett roligt sätt, även om det gick väldigt fort. Så, trots att jag sen gasade fullt på bort och lång så hade hon mod att pinna på hela vägen. Så det var jättebra. Kändes det inte också som att du fick några extra längder på något vis? Ja, men hon bara matade ju på. Så att, nej, det var verkligen det var effektiva ben. Du var aldrig orolig? Nej, såklart inte. Får vi se hur det går för romansen senare då? Ja, verkligen. Det blir kul. Stort grattis till dig. Tack.